Hej mamma och Polly och alla andra som är med oss och tränar. Idag ska vi träna på att trampa på target. Och target, det är alltså, man väljer någon litet runt föremål. Eller det, en del använder till och med en post-it-lapp eller någonting. Men man kan ta ett lock. Man kan ta någon form av frisbee. Någonting som är runt och som ligger platt på marken och ligger still. Och det vi vill träna in här, det är till att börja med att vi har den här på marken. Och så ser vi vad hunden försöker göra med den här. Vi vill testa först med att se om vi kan vänta in rätt beteende. Så hunden kanske testar olika saker, men sen om den kommer och sätter sin tass lite grann, kanske den kanske börjar med att krafsa lite eller den sätter tassen emot så här, då belönar vi. Belöningssignal och godis. För det målet är att hunden ska sätta en eller båda tassarna på den här plattan och stå eller sitta. Så det är det vi kommer börja att göra. Vi har den på golvet och vi ser om hunden går fram mot den och sätter minsta lilla tå, då belönar vi. Och när hunden har förstått vad det är som förväntas av den. Man börjar ju med belöningssignal och belöning. Sen sätter man på kommandot. Så när man har belönat, då säger man trampa. Eller vad man nu väljer för kommando. Och när man har kommit så långt, då kan man ju börja använda det här för att skicka hunden. Att man lägger ut den en bit bort ifrån och ser om den går emot den och trampar. Belöna, säger kommandot. Och man kan sen också testa att man har hunden en bit ifrån sig. Man kanske har kastat iväg en godis. Så lägger man targeten bredvid sig. Och så ser man om hunden kommer till dig och ställer sig på den. Och då belönar du också. Så du kan som sagt börja med att öva in. Då ligger den på golvet. Och sen kan du testa att skicka hunden till targeten och belöna. Genom att kasta en godis. Och att få hunden till dig. För att komma till targeten. Belöna. Ni kommer se nu här några klipp på hur det kan se ut. Både när det går rätt till. Och när det blir lite knas. Men sen ändå rätt på slutet. Rätt. Jättebra, rätt.
Ska du vila lite? Jag tror det. Trampa. Rätt. Kom. Trampa. Rätt. Alltså, duktig tjej. Fort. Jätteduktig tjej. Det är jättebra att du kan apportera, men det är inte mer, det är inte det som är syftet med den här övningen. Sitt. Trampa. Rätt. Duktig trampa. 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 Rätt. Duktig trampa. Jättebra. Trampa. Tack. Är det apport nu, gubben? Jaha, du vill apportera. Ja, vi kör. Vi apporterar. Då gör vi det. Ja, okej, jag förstår. Jag förstår. Kom. Du, stanna. Rapport. Ha. Oj. Tack. Vad du var duktig. Rätt. Så, ja, det kan du. Vad duktig. Fort. Rätt. Fort. Rätt. Tränat lite grann på trampa på target. Och den använder vi ju dels för att kunna skicka ut hunden mot någonting där vi vill att den kanske ska stanna. Och också för att kunna, när vi kallar in hunden, så den här target, den lilla runda brickan som man använder, smidig och ha att hunden styr in till den. Den kan användas som hjälpmedel för att hunden ska ställa sig fint vid din sida. Och speciellt då när man har kastat iväg någonting som man vill att hunden ska komma med och ha kvar i munnen, som vi såg på Reddison här, så är den här targeten bra då, för att då liksom har hunden förstått det här och fått in det i sin lilla hjärna att den ska ställa sig på den där när den kommer in. Då blir det som att den kan hjälpa till att då koncentrera sig på det, och så kanske den har kvar den här saken i munnen tills du tar den. Nu var ju det en liten utveckling av den här övningen som ni fick se. Det behöver man ju inte börja med på en gång. Men som ni såg så hade Reddison lite svårt att förstå vad det var han riktigt skulle göra.
Myra hade ju lättare, hon har övat på det här förut. Det har du också gjort, men du är lite taggad nu. Myra utsöndrar lite hormoner, på väg och ska löpa. Då är den här hjärnan kanske inte helt ikopplad som den ska. Du vill jobba, men du glömmer bort vad det är du ska göra. Och då testar han lite olika saker, som att ta targeten i munnen istället för att ställa sig på den. Och där valde jag att ignorera det. Nej, vänta. Du får vänta. Och försöka vänta in och se ifall jag får det önskade beteendet som jag vill ha. Sen så valde jag också att hjälpa dig lite grann. När jag hade väntat in och du blev frustrerad och började bita, då tog jag den här godisen och liksom visade att om du ställer dig här, då blir det rätt. Så med lite hjälp och lite vänta in och inte nöta för många gånger om det blir för svårt. Nu så körde vi igenom allt det här på ett och samma pass och vi lyckades ju få ihop det och även till slutmomentet som jag ville visa, som egentligen är lite överkurs då. Ja, du var så duktig. Så det landade till slut på lätten, men man behöver ha lite tålamod ibland. Så då har vi övat på target i syfte att skicka ut hunden, men också att få hunden till oss i rätt position. Lycka till med träningen!